ser VL Toys lilla 1-32-skaliga radiostyrd bil ut. Viktig detalj när man köper den är att den här lilla plastgrejen ska tejpas på undersidan. Och man förstår rätt snabbt varför när man börjar köra med den. Fjärrkontrollen som medföljer i denna paketen ser det ut ungefär som en PlayStation-kontroll. Det som finns på denna är förutom en super-turbo-knapp så finns det även möjlighet att växla på denna baksida. Till den medföljer också x antal koner för att kunna öva och köra runt. Så om vi nu kör lite här. Ta framåt lite där, så. Här är vanlig traditionell radiostyrd. Tycker man där, oj nu gick det trögt på mattan. Ja, då kan man helt enkelt boosta på lite här så ska ni få se vad som händer. Nu fattar man varför det behövs ett skydd på den. Komma, oj. Det är värsta boostingläget. Weho! Hejsan hoppsan! Sådär, nu har jag stängt av superturbo-knappen. Nu kör man den på vanligt sätt. Kan då välja att växla upp om man vill istället. Växla lite på knappen. Fem växlar. Woo! Då blir det mer och mer. Femte växeln så är det som den här turben. Som innan. Väldigt fin motorik på själva styrningen här faktiskt. Och remoten här kan ju antennen dras ut på såklart. Om inte man har småbarn som bryter av dem. Det är nackdelen när det är hårda grejer. Sen ska vara för lite äldre barn detta. Växlar ner igen. Trycker ner ett par gånger. Kör lite mer hanterbart så man kan köra lite finlig på detta sätt. Nossa,